ett ögonblick i sänder. Vilken tröst var den som kommer på? Allt ju vilar i min faders händer. Skulle jag som barn väl längsla stå? Han som bär för mig en moders hjärta, han ju ger åt varje nyfött dag dess beskärda del av fröjd och smärta, möda, vila och behag. Själv han är med alla dagar nära, för vår särskild tid med särskild. Varje dags bekymmer vill han bära, han som heter både kraft och ro. Morgondagen som sorg får jag spara, om en oviss syns min vandringstid. Som din dag så skall din kraft och vara. Löfte gav han mig. Hjälp mig då att vila tryggt och stilla. Låt vi dina löften, Herre kär. Ej min tro och ej den tröst förspilla, som i ordet mig förvara. Hjälp mig, Herre, att vad helst mig händer, taga ur din trogna faders hand. Låt en dag, ett ögonblick i sänder, tills jag nått det goda land. Låt en dag, ett ögonblick. Välkomna än en gång på gudstjänst i Vasakyrkan. Roligt att ni vill titta på oss, vill vara med oss i den här gudstjänsten. Jag ska läsa ett bibelord ifrån Markus evangeliets femte kapitel, verserna 21-24 och sen verserna 35-45. När Jesus hade farit tillbaka till andra sidan sjön samlades mycket folk omkring honom. Medan han var där vid sjön kom det dit en synagogsföreståndare vid namn Jairus. Då han såg Jesus kastade han sig för hans fötter och bad enträget: "Min lilla dotter är nära att dö. Kom och lägg dina händer på henne så att hon räddas till livet." Och Jesus gick med honom. Medan han ännu talade kom det bud till synagogsföreståndaren från hans hem: "Din dotter är död. Du ska inte besvära mästaren längre." Men Jesus som hörde deras ord sa till föreståndaren: "Var inte rädd, tro bara." Sedan lät han ingen mer än Petrus och Jakob och hans bror Johannes följa med. Och de gick hem till föreståndaren. Där såg han upprörda människor som grät och klagade högt. Han gick in till dem och sa: "Varför ropar ni och gråter? Flickan är inte död, hon sover." Då skrattade de åt honom. Men han körde ut allesammans och tog med sig flickans far och mor och lärjungarna och gick in där hon låg. Så tog han barnets hand och sade: "Talita kom." Det betyder: "Lilla flicka, jag säger dig, stig upp." Och genast reste sig flickan och gick omkring.
Hon var 12 år gammal. Det blev utom sig av förvåning, men han förbjöd dem att låta någon veta vad som hade hänt. Sedan sade han åt dem att ge flickan något att äta. Amen. Döden och livet. Rubriken är lånad från en tidigare söndag. Men jag tycker inte den är så tidsbunden, rättare sagt, den är aktuell varje dag. Först nu då, en kort text ur Jobs bok. Job kapitel 14, där säger Job till Gud: om du ändå ville gömma mig i dödsriket, hålla mig dold tills din vrede lagt sig, glömma mig, men blott för en tid. Kan en som har dött få liv igen? Då skulle jag hålla ut på min post tills min avlösning kom. Du skulle ropa på mig och jag skulle svara. Du skulle längta efter den du skapat. Och till det några rader i Filipperbrevets första kapitel. Paulus skriver: jag väntar och hoppas att jag aldrig ska stå där med skam, utan att jag nu som alltid öppet ska våga lovprisa Kristus med min kropp, vare sig den ska leva eller dö. Ty för mig är livet Kristus och döden en vinning. Och så vers 27. Lev nu bara på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium. Amen. Herre, ditt ord, hjälp oss att inte förvanska det med våra tankar, utan ta emot det precis som du har sagt det och som det står i vårt språk. Det som vi kan förstå bättre än det språk du talade. Var med oss i den här andaktsstunden. Vi ber om det i Jesu namn. Amen. Döden och livet. Ett i sanning koncentrerat uttryck för vår tillvaro som människor, eller hur? Så var det tydligen på Jesu tid redan, och kanske före det också förresten. Och så är det nu med. I dagens evangelietext som vi har hört läsas beskriver Markus vad som händer när Jesus har gått hem till synagogföreståndaren Jairus, vars dotter hade dött. Och där möter Jesus sörjande människor som ropar ut sin sorg. Han gick in till dem och så sa han: varför ropar ni och gråter? Flickan är inte död, hon sover. Då skrattade de åt honom. Varför gjorde de det? Därför att de hade inte riktigt förstått vem han var. Och den kunskapen jobbade lärjungarna med också. Jag tror hela den tid som de fick gå tillsammans med Jesus. Ni kommer nog ihåg berättelsen på förklaringsberget. Åh, de såg honom förhärligad där uppe och de var på väg ner igen. Och då säger Jesus att de tre lärjungarna hade han ju med sig, Petrus, Jakob och Johannes. Då säger han till dem att ni ska inte berätta för någon om vad ni har sett och hört här uppe förrän människosonen har uppstått från de döda. Och det var det enda de samtalade om på vägen ner. Uppstått från de döda. Läs Markus 9 kapitel får du se. Där har du skildringen. Tillbaka till Jairus hus. Vad händer när folket skrattat färdigt? Inga stora gester ifrån Jesus. Bara några lugna ord. Han tar flickans hand, säger några ord och hon reser sig upp. Hon som var död. Nej, hon sov bara, sa Jesus. Och när han tar hennes hand så reser hon sig upp. Vad säger Jesus då? Jo, han säger bara lite enkelt: ge henne något att äta. Och det där tycker jag är en sån strålande fin bild av hur omsorgsfull Jesus är om oss människor.
Inga stora våldsamma saker som han pratar om, utan det här vardagligt lilla vanliga. Ge henne något att äta. Och med det så avdramatiserar han hela den där händelsen. Och människorna förvånas över att han kunde säga så. Och flickan, hon tar emot och äter, det är alldeles säker om. Döden och livet. Två företeelser som trots sin olika innebörd har någonting gemensamt. Vadå? Jo, de lockar oss till frågor. Och den stora frågan blir ofta för oss, varför? Någon som vi hoppades skulle få leva länge till med oss dör plötsligt av en sjukdom eller något. Och vi säger, varför skulle det hända? Och när prövningarna blir för svåra för oss, då klagar vi på Herren. Eller varför mig? Varför ska jag behöva stå ut med det här? Tore Littmark sjunger i en av sina sånger. Jag har ofta frågor, Herre, men så sällan har jag svar. Och så i vers 3 på den sången. Det är nog, o Gud, att veta att jag lever i din hand. Kanske frågorna blir lösta. Kanske får de inget svar. Det som ger mitt liv en mening är att du, Gud, vill mitt väl. Men också frågor, särskilt kanske de obesvarade, lämnar sina spår hos oss, eller hur? Och som en följd av den tanken och funderingen så undrar jag bara, är det så att vår gudsbild, alltså min uppfattning om Gud, naggas i kanten när prövningarna kommer och jag inte riktigt hittar något svar, någon förklaring? Lidandet blir en verklighet varje dag. Lidandet blir för påträngande och frågorna hängande obesvarade. För vi är ju bara människor. Visserligen starka och duktiga många gånger, men det innebär så mycket av svagheter också. Känslor, tankar som blir till frågor som söker sitt svar. Och alltid hittar vi kanske inte svaret. Och så läser jag då Jobs bok. Kan en som har dött få liv igen? Han önskade sig döden för livet var så hårt och tufft. Och då undrar han, finns det någon räddning? Vad är det då som håller Job uppe mitt i allt lidande han drabbas av? Jag tror att han lärde sig att förtrösta på en Gud som han inte kunde förstå. Denne Gud som hade sett honom i tidigare dagar. Han berättar ju om det i sin bok. Sett honom i tidigare dagar. Och om, i sin bok om Job skriver Ellen Merete, den som en gång har känt kraften i denna blick kommer alltid att bära denna erfarenhet i sig. Gud hade sett honom och han visste det. Men nu då? Kan en som har dött få liv igen? Då skulle jag hålla ut på min post tills min avlösning kom. Du skulle ropa på mig och jag skulle svara. Du skulle längta efter den du skapat. Det var Jobs gudsbild som trots allt låg där i botten och lyfte honom vidare. Jobs kamp handlar om att åter få erfara Guds nåd. Och jag tror att det är samma kamp som Paulus berättar om i andra Korintierbrevets 11:e kapitel. Läs det. Där talar han om en lång rad av vilka prövningar han har utsatts för under sin tjänst som apostel åt Herre. En kamp som ändå bottnar i en visshet om vem Gud ändå är. Trots att han inte förstår det alla gånger. Lite mer av den frågan uppfattar jag nog ändå i det som Johannes skriver i sitt kapitel 11. Där berättar han om de tre syskonen som bor i byn Betania, Marta, Maria och Lazarus. Och Lazarus var sjuk, skickade bud till Jesus, för de kände honom väl och det var deras goda vän.
och sa, kom din vän är sjuk, kom och bota honom. Vad gör Jesus då? Han som har allting i sina händer. Han stannar lugnt kvar där han är och säger, ingen fara, den sjukdomen är inte till döds. Leder inte till döden. Utan den ska visa Guds härlighet. Och så kommer det som jag tycker är det viktigaste i den satsen. Ska visa Guds härlighet så att Guds son blir förhärligad genom den. Och Jesus visste precis hur det var. Därför att han och fadern var ett. Och den ene kunde inte viska något och inte den andra hörde det. Utan de var ett hela tiden. Så går Jesus till slut i Betania, möter först Marta där ute på vägen och så kommer hon till Jesus. Herre, om du hade varit här så hade min bror inte dött. Men jag vet ändå att Gud ska ge dig vad du än ber honom om. Jesus sa, din bror kommer att uppstå. Ja, sa Marta. Jag vet att han ska uppstå på den sista dagen. Då säger Jesus till henne. Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Det här är nog det mäktigaste av Jesu jag är ord. Han har flera sådana. Men här är det precis som att wow. Koncentrerad form så är det som. Ja, det blir en vibration. Vid Lazarus grav spränger människosonen den redan slutna graven. Och väcker liv i de döda benen. Jag är uppståndelsen och livet. En kamp. Som Kristus för på två fronter. Både mot dödens nedbrytande verk i den levande människan. Och för Kristi slutliga seger över döden på den yttersta dagen. När korset utlöser sin kraft till uppståndelse och liv. Jag är uppståndelsen och livet. Ett hisnande perspektiv, ja visst. Likväl så är det sant det Jesus säger. Och han är ju den enda som kan säga det. Människosonen, själv Gud och ett med fadern. Och han är det också i det nu där vi lever och verkar. Det är till ett liv omslutna av den verkligheten han kallar oss. Vågar vi lyssna på den kallelsen? Vågar vi tro på den? Vågar vi gå ut i livet och känna medvetet, jag lever, om jag än dör så kommer jag att leva. Det finns ett liv som börjar där vi tror att döden släcker allt liv. Paulus får slutordet. Lev nu bara på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium. Amen. Herre, återigen, välsigna ditt eget ord. Jag försöker att berätta vad du visar mig i ordet. Men jag vet inte om det blir så bra alla gånger. Jag är ju bara människa jag också. Herre, låt det inte få bli så att erfarenheten jag fått genom åren tar över, utan låt mig få lyssna till dina ord, det du säger varje dag. Ta ditt ord, bädda in det i våra hjärtan och våra sinnen och låt oss få leva övertygade om att du är sanningen och livet. Men du är också vägen. Tack att du är vår Gud. Amen.
Och när jag läste den här rubriken över texterna så tänkte jag att har de inte vänt det fel, döden och livet? Borde det inte vara livet och döden, för det är ju så det ser ut. Nej, då har vi missförstått det. Då har vi tappat bort Jesus i det här. För när han kommer in i bilden, då är det döden och livet. Han som skapade vägen till det nya, det eviga livet. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack för att ni har lyssnat. Välkomna igen.